Hej allihopa! Hallå! Idag så ska vi göra en efterlängtad storytime här på vår hästkanal. För det är ni många som önskar att vi har förstått och det verkar vara populärt hos andra YouTubers också. Så vi tänkte att varför ska inte vi köra igång med också? Precis! Och idag så tänkte vi berätta om 3 stycken lite roliga händelser som har hänt oss inom hästvärlden. Eller vad ska man säga, Emma? Precis, och sen kan vi ta lite... Om ni tycker att det här är roligt så kommer vi köra igång med fler storytimes där vi berättar andra grejer inom hästvärlden. Och ni kanske vill höra på andra kanalen också om vi har något spännande att säga där. Precis. Så kommentera igen om ni tycker det är intressant. Då kör vi igång. Okej, vår första historia. Alltså, det är så jäkla roligt tycker jag. Det handlar om en ridsportbutik och när Anna skulle beställa stövlar. Så ja. Kör vi igång med den. Ja, jag hade spanat in en stövelmodell som jag hemskt gärna ville ha. Från De Niro var det Och de har så extremt små storlekar. Jag vet inte vad det är med italienare, om de är liksom, alltså födda mycket mindre. De har små pinnar till vad det är. Ja men typ, för att jag kunde inte ens ha såhär storlek XXL i vadvid typ. Jag bara okej, så stora vad har jag inte. Men skitsamma. Jag skulle i alla fall in och så måtte beställa. Så då gick jag in i butiken och bara hej, jag vill ha den här modellen. De bara okej. Så mätte de mina vader såhär och lalalala. Ja, då får vi måtte beställa. Och det kommer nog ta ett par veckor såhär. Och så ja men vi ringer när de är inne i butiken. Så jag hade liksom inte betalat eller någonting. Jag väntar fortfarande på det samtalet. Alltså jag har fortfarande inte fått något samtal om att mina måttbeställda stövlar kommer in liksom. Och det var det 5 år sedan eller? Jag minns. Det var en jäkla tid det där alltså. De bara... Ja. Syr de där stövlarna. Nej men så roligt, vi brukar skämta om det. Och nu är jag glad i efterhand för att jag har insett att just den modellen är inte riktigt något som jag vill ha. Nej. Så att jag är väl glad så. Men det är ändå väldigt roligt att skämta om bara, när kommer mina stövlar egentligen, Emma? Det är ett litet intern skämt. Jag väntar fortfarande på de stövlarna. Lite kul. Ja, nej men den ridsportaffären, det tar ju alltid sån jäkla tid när de ska beställa hem grejerna. Ja. När man får dem och sådär. Så det är tur att du inte hade betalat dem i alla fall. Ja. Då hade jag blivit väldigt ledsen. Ja, pungat ut flera tusen och så får de. Gud. Nej. Så att, men i och för sig så, de kan ju inte hjälpa det i ganska många fall antagligen. Nej, men i det här fallet. I det här fallet är det ju deras fel. Det tar inte 5 år att beställa hem ett par stövlar. Nej, de har nog glömt bort att beställa. Ja, men det är lite roligt i alla fall. Ja. Så det var en utrustningsrelaterad storytime. Mm. Och sen har vi 2 stycken som kommer handla om tävling. Och jag börjar väl med min då. Mm. Det var för några vintrar sedan när jag skulle tävla boppen i Trollhättan. Lokal hoppning. Då hade jag hade gått banan och så skulle jag starta ganska tidigt. Så pappa skrittade fram boppen och så skulle jag sitta upp på honom. Och det var ju vinter, så jag hade ju på mig mussa under tiden jag gick banan. Emmas fina rosa kinklärmussa som ni säkert sett. Precis. Och så hade jag lite bråttom, så då bara jag borstar av mig och sitter upp medan pappa håller i boppen. Skrittar iväg, inte ett ont anande till framridningen. Och när jag precis ska så här... typ vända runt ridhuskröken. Nej, inte riktigt. Nej, så långt. Men jag hade kommit en bit på parkeringen i alla fall. Så hör jag Anna ropa, Emma, hjälmen! Och jag bara, tar mig själv på huvudet. Men vad fan, jag har tvungen att hjälpa på min rosa mussa. Ja, och jag blev så här, oh my god. Alltså, jag vet inte ens vad som hade hänt om typ en överdomare hade sett. Alltså, hon hade ju kanske kunnat bli avstängd för det liksom. Ja. Och jag blev så här, men här, det är så lätt hänt. Jag vet inte hur många gånger jag har gått in i paddocken med en sån här mussa och man bara... Mm. Oj då, får du gå in och hämta... Alltså, det är så svårt när det sitter någonting på huvudet redan. För då tänker man att man har hjälp på sig. Jag trodde att jag hade hjälp, för jag kände ju att det var något på huvudet. Mm. Och det roligaste av allt var att pappa, han kollade ju på mig när jag satt upp. Men han sa ingenting. Alltså, han är så sjukt disträ människa. Det finns ingen som är mer disträ än honom. Nej. Så han tänkte säkert inte ens på att Emma hade mussa på sig. Trots att han var rosa. Alltså, jag måste berätta en rolig anekdot på tal om pappas disträhet. Jag skulle så här fota lite roliga bilder och hade köpt hem sådana här svarta linser, du vet, som får ögat att bli helt svart. Helt svarta så. Mm. Så då hade jag satt in ena linsen i ögat, eller om jag hade bägge två, så gick jag ut till köket till pappa och bara, pappa, ser du något annorlunda med mig nu eller? Och han bara, har du gjort något med håret? Ja, så att ni fattar ju grejen. Det är kanske inte är så konstigt att han missat att du hade mussat på dig. Nej, antagligen inte. Men det var inte bara han som, eller missa, men han sa ju inte till mig. Men när jag höll på och skrittade till framgången så mötte jag ju den ekipar som kom och skrittades förbi. Och de sa ju fan inget heller. De tänkte bara, vem tror hon att hon är? Ja. Eller värsta så här coola ryttaren som rider fram utan hjälm. Ja. Nej, de trodde ju kanske det. Men det var så jävla för att skrita förbi. Och jag bara såg helt neutral ut när jag red förbi. Och jag log på dem och kanske är hälsa som jag brukar göra. Men hepp, ingen kunde öppna käften och säga att du har nog glömt hjälmen.
Jag kanske tänkte att du var en idiot. Ja, så när Anna hade ropat mig så hoppade jag av snabbt som tusan och gick och tog på mig hjälmen igen. Det var klokt. Och den här tävlingen så slutade det med en tredje placering i den klassen jag red efter oss. Så det var ju tur att jag fick på mig hjälmen. Och nu till den andra tävlingsrelaterade roliga saken, eller vad man ska säga. Det var, när kunde det varit? Det är ganska många år sedan nu. Min. Kanske 7-8 år sedan. Det är nog 10 år sedan minst. Oj, det är 2016. Ja, just det. Jag var typ 13 då. Ja, men säg 10 år sedan då. Jag var med på en dressyrtävling på en ridskola som heter Pontus. En ganska liten häst som hade han lever fortfarande. Men ganska långa ben som ändå är så här korta väldigt långa steg. Han gick lite nedförsbacke. Så att man satt ju inte görbekväm på den hästen han i trav. Han hade ganska stöt i trav. Ja, ganska. Men jag tycker ändå att jag lyckades ganska bra så här. Kom trea i klassen och var rätt nöjd så här. Och, ja, men jag tyckte han hade gått fint liksom. Nöjd och glad, går upp i kaféet för att jag vet inte, titta på resten av tävlingen eller köpa något god. Det är något som man brukade göra efteråt. Ja. Och då kommer det en västernryttare. Inget ont om västernryttare alltså, men det är lite kul i den här historien. En ganska gammal tant. Så bara, ja, det såg ju rätt skumpigt ut, sa hon till mig, 13 år liksom. Och hon var typ 60 kanske. Ja, men typ. Mm. Och då blev jag så här. Jag var skitkaxig på den tiden. Jag är fortfarande lite kaxig, men inte riktigt, inte ens i närheten så som jag var då. Nej. Så jag bara, ja, men jag har ju i alla fall en knopp att hålla i. Skitkaxig tillbaka. Jag vet inte ens om hon svarade på det. Hon kan ju inte ha haft något att komma tillbaka med. Alltså liksom. Grejen är att jag fattar att ni i västerifrån inte sitter och håller i knoppen så här. Men jag vet inte, det var liksom min så här spontana reaktion. Ja, för att jag blev, alltså vem säger så till en 13-åring för det första? Det var ju inte så att jag hade ridit honom särskilt mycket heller. För, eller, man hade ju ridit alla ridskolehästar, men inte så att man ridit honom flera gånger i veckan. Nej, så att, utan det var mer en kul grej att vara med på tävling liksom. Ja, och jag var liksom nöjd och glad, och så får man höra det. Då är klart jag blir lite irriterad. Ja. Så då ville jag komma med något. Nobody puts Anna down. Nej, precis. Som sagt, no offense till västerryttare. Men det var bara så jäkla klockrent. Ja, det var lite roligt. I alla fall ingen knapp att hålla i. Nej. Askaxlig. Ja, men det var 3 stycken roliga stories som hänt oss inom hästsporten. Om du vill att vi ska berätta mer stories om vi kommer på några, så kommentera det i kommentarsfältet. Och vi talar och avslutar med dagens fråga. Yes, det gör vi. Så, då ska jag läsa dagens fråga. Den är ganska lång, så jag får läsa från telefonen här. Det är en hypotetisk situation. Precis. Nu kör vi. Om ni skulle ha till exempel en pay and jump på gården och en ryttare oerhört otrevlig mot er och skulle kränka er eller liknande, skulle ni då säga till personen att hen inte får komma till er en gård längre, eller skulle ni bita ihop och strunta i det? Jag tänker som så att det beror nog lite på hur otrevlig personen är. Om den kanske bara är besviken om det har gått dåligt, eller om den har en dålig dag och bara är lite så här småsur. Då hade man ju inte gjort något. Nej. Men om personen hade kränkt mig, Anna eller någon annan som varit på vår gård typ om, och varit med på Pain Jump, då hade jag sagt tack och hej, du behöver inte komma tillbaka. Nej, precis. För jag känner att vårt varumärke, det är ju att vi är liksom trevliga, avslappnade och... Men det är lite så här, vem som helst får komma hit, man har inte så mycket press, alltså man har ingen press alls på sig. Nej. Och vi vill ha det rätt så avslappnat och trevligt liksom på våra tillställningar. Så att det är ju skittråkigt om det skulle komma någon sån som bara drar ner hela... Ja. Hela så. Då hade jag sagt att den inte fått komma någon mer gång. För att även om det här är en kund som vi säger att den inte får komma, eller om vi säger att den hade varit kvar och fått komma, då hade den antagligen gjort så att fler personer inte hade velat komma hit. Och då förlorar vi mer på det än att bara liksom kicka ut den personen. Ja, och jag känner lite att om en person är så otroligt missnöjd, om det nu skulle vara någon, då behöver den inte komma tillbaka ändå. För att då, varför skulle den komma på en PNJ som den inte är nöjd med då? I så fall. Precis. Så jag har väldigt svårt att se att det här skulle hända. Men om det skulle hända så hade vi ju inte varit rädda för att liksom säga att den inte får komma tillbaka. Nej. Men hittills så har ju alla varit väldigt nöjda och alla är skittrevliga som kommer på våra pain jumps. Och det är så jäkla bra stämning. Ja, det är så roligt. Ja. Det blir så kul att anordna det också. För att jag går runt med världens energi efteråt helt så här. Ja. Alltså hela dagen är man bara jätteglad för att alla är så trevliga och glada och nöjda liksom. Och det är så kul för många bara, ni är så himla trevliga och det är så roligt att vara här och det är så himla...
trevligt anordnat och kul. Och jag tänker bara, men alltså, hur är det på andra ställen? Funderar ja, på. Är det så mycket bättre hos oss? Nej, men vi har ju själva varit runt lite och jag har ändå tyckt att det var bra på andra ställen ja, också. Ja, jag med. Men folk gillar väl att vara här. Ja, det kanske det... blir lite mer familjärt eftersom det är ett mindre ställe också. Precis. Det blir väl så. Och avslappnat. Det är liksom inte som en tävling. Eller, ja, nej. Säga. Så ja, det, nu drog vi ut lite på det där. Men, som vanligt. Ja, som vanligt. Men nu har ni hört storytime och hur vi skulle göra om någon skulle kränka oss eller någon annan på vår pinjamp. Yes! Och hörni, vi syns igen i nästa vlogg. Det gör vi! Hej då!